för ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten, öppet alla dagar i veckan. Känns lite extra när man står på historisk mark. Bakom mig här ligger Frista folkhögskola. 1914 så marscherade man härifrån. Regementet marscherade för att installera sig på I-15 i Borås. Sen har det förändrats. Och idag, tisdagen den 29 mars, så är all schemalagd undervisning stoppad. Därför att det är en temadag på Frista folkhögskola idag. Det handlar om miljö, fair trade och värdena kring rättvisa handel. Många stationer som ska kollas och det ska bli workshops och även teater. Vi går in och ser vad som försiggår här. Ja, Hillevi, sätter ni en sån här temadag. Varför gör ni det? Ja, vi gör det för att dels är vi en miljöfolkhögskola och vi vill fokusera kring miljö, rättvis handel. Och i många av samhällsämnena tar man upp det här med global handel och rättvisefrågor. Så det är ett led i skolans policy, kan man säga. Sådana här temadagar, det har ni då och då, eller? Ja, vi brukar väl ha i alla fall minst en per termin. Ibland kan det bli någon mer. Och alltid en som handlar kring miljö. Och vi har även ibland miljödagar som riktar sig till allmänheten. Men den här dagen idag, det är ju för skolan. Hur många vet om att Frista folkhögskola är miljöcertifierad och vad det innebär? Ja, det hoppas jag att många vet. Tittar man in på vår hemsida så får man ju reda på det. Mm. Och skolan är ju en del av Västra Götalandsregionen och är regionens flaggskepp, får man väl säga, när det gäller miljöarbete. Mm. Miljöcertifikat, vad innebär det? Ja, det är någon sån här ISO 1014. Jag är lite osäker på siffrorna, men det är ju en ganska sträng kravlista som man ska uppfylla för att få den här certifieringen. Mm. Som vi har jobbat med i många år och som ni har fått. Hur många av eleverna är inblandade i den här miljödagen idag? Ja, alla är med som går i studier för hela skolan. Mm. Så då har vi inga vanliga, det vanliga schemat byter vi ut då mot de här aktiviteterna idag. Mm. Medverkar de aktivt på något sätt överhuvudtaget på det här året med miljö? Ja, vi har ju en miljögrupp och alla elever är ju med och jobbar i kafeterian här som drivs av som ett kooperativ, kan vi säga. Och där försöker vi också ha rättvisemärkta och miljövänliga varor och då får man lära sig, de som jobbar i kafeterian får lära sig sopsortering, det är viktigt vad man slänger komposten, och vi har en egen kompost här i skolan. Man kan välja ett tillval som heter växthus. Där får man lära sig odla. Och vi har fina odlingar som odlar tomater, grönsaker till skolans kök. Då, så att det finns lite på olika håll och kanter. Gympasalen, matsalen, Kimbo. Kimbo. Och sen går ni, ja, sen går ni in vid bibblan och där står Ali och tar in lapparna. Det är full rulle. Vi har hållit på sedan klockan 9 idag. Vi har haft en föreläsning mellan 9 och 10 som handlar om världsbutiker, alltså om rättvisa handel. Mm. Vad innebär det? Ja, det innebär ju att man använder varor som de som har jobbat med de här produkterna har fått ett drägligt avtal med arbetsvillkor och lön. Mm. Och det är sådana varor som ni har här idag då? Ja, vi har alltså hjälp ifrån världsbutiken Vägvisaren, mm. Magnus Nyman och ett gäng som kommer med honom. Och han berättar och vi får ha lite olika workshops med frågor som handlar om världsbutiken och fair trade, handel överhuvudtaget. Mm.
Nu efter fikat så fortsätter vi med 4 olika stationer med workshops. Vi har chokladprovning. Det låter ju väldigt intressant. Ja, det är alltså, om man tittar i de hyllorna där det är choklad så är det ganska många som har krav eller rättvisemärkta produkter. Du menar ute i butiken? Ja. Så det finns ju att köpa på rätt många stora varuhus så finns det rättvisemärkt choklad. Och då får man prova den här chokladen och sen har man också då olika värderingsfrågor runt det här med var hamnar, var finns den ekonomiska resursen? Finns den hos de stora företagarna eller finns det ute hos den lilla bonden som faktiskt odlar kaffebönor eller choklad, kakao? Hur mycket får den här lilla bonden i sista änden? Ja, i vanliga fall får han ju inte särskilt mycket, men det är ju det som rättvisemärkt handel handlar om. Det är ju att öka deras inkomst och att de ska få ett drägligt liv. Sen har vi alltså en fair trade kiosk, hur man konkret kan engagera sig för rättvisehandel till exempel på en skola som vi har här. Mm. Hur man ska kunna göra det. En tredje grupp jobbar med världsbutiken och det är en kort introduktion om vad en världsbutik är. Samt att titta lite grann på vad det kan finnas för olika sortiment i en sån butik. Och sen har vi också en tipspromenad med frågor som handlar om fairtrade och rättvisehandel. Efter lunch så ska vi gå till gymnastiksalen och där har en teatergrupp som heter Teater Arken från Helsingborg riggat upp för en föreställning som heter Rättvis. Vad är målsättningen med det här, Anna? Ja, det är ju att vi ska ge kunskap och utbildning till så många som möjligt för att vi ska förstå att kan vi inte göra allt så kan alla göra något. Det snabba och precis.